orden från Nordiske. Fett sena som vanligt. Det är färdig. Vad händer? Vart ska vi då? Vi ska till Vänersborg. Andra rundan, vi har varit i Trollhättan, vi har varit i Växjö, vi har varit i Oskarshamn. Vi har gjort så jävla tunga låtar med ungdomarna, så jävla mycket talanger där ute. Och idag vill vi se vad Vänersborg har det gällande. Så ser man bara falskhet. Men vissa personer som finns är bara kärlek. Sitter här på KC och försöker att rappa. Jag tror jag struntar i detta för jag föredrar att snacka. Welcome in and take a seat. Sit down and listen to a funky beat. Drottningen är här, namnet är Malou. Lär ungdomar som Mowgli och Baloo. Jag bor i Vänersborg där jag är coolast i världen. Men trots det känns det som ingen kan se mina värden. Med kepsen på sned spottar jag ut en fet loska. Och jag styr stegen mot en nyöppnad kioska. Vänersborg, Vänersborg, Vänersborg. Sköna människor på gator och tar.
Vänersborg, Vänersborg, Vänersborg.